Jag heter Gustav Grell och den här utställningen heter Blues från Sverige. Titeln bygger på en Thomas Andersson Vi-låt som jag tycker väldigt mycket om. Och jag tycker den sammanfattar väldigt mycket mina bilder så. Det är en stor kärlek och hyllning till Sverige. Ofta kanske en ganska enkel hyllning till Sverige, får man väl säga. Många av de här bilderna är tagna i mindre städer. Det är ganska mycket bilder taget i Stockholm eftersom att jag bor där. Men många bilder är tagna ute på landsbygden och på diverse resor runt om i landet. Jag är utbildad på Biskops Arnö, Nordens fotoskola, och i många år så trodde jag att jag skulle bli en dokumentärfotograf. Och på ett sätt har jag blivit det, men det har tagit många år att hitta den här stilen. För att när jag började jobba som fotograf skulle jag aldrig få för mig att ställa ut ett par bilder på ett par kossor eller kanske fåglar för den delen. Men med tiden har jag väl insett att de bilderna är minst lika viktiga som bilderna på gatorna i Stockholm och så. Jag har en stor kärlek till norra Sverige. Min mormor och morfar bodde där i många år. Och för ett par år sedan skulle jag göra ett jobb upp i Umeå. Och då sa jag till min fru att jag måste åka på en roadtrip in i, liksom, i landet. Jag kände att det är någonting som saknades. Och när jag åkte runt i alla de här små byarna så insåg jag att det är så mycket av det jag gillar som finns där. Jag har den här bilden som jag tycker väldigt mycket om. Det här med att man är på en plats, det händer ingenting. Det är ingen person där, men det säger ändå så mycket om samhället. Och alla de här stolparna som står lutat åt olika håll på grund av snöskottning och sånt. Och det är väldigt lätt att missa den typen av bilder, för det ser inte så mycket ut för världen, men ibland är det den där lilla detaljen som gör det. Och precis som den här bilden är det många som är väldigt förtjust i. Storyn om den bilden är att jag var i Ljusdal och gjorde ett reportage om Artscape, där man målar byggnader med coola grejer. Jag var där på söndag, jag skulle åka hem i lunch, så jag tänkte att jag kan gå runt och vända och ta lite detaljbilder. Och när jag går runt där så tänker jag, ja men, det är något som saknas. Ja, men om jag skulle ta en bild på kanske en bil som åker förbi så får jag någonting mer. Och när jag står och tittar i kameran och plåtar så plötsligt kommer en bil och åker förbi. Så jag ser i sökaren att det är även en husvagn. Och det var den enda bilen som åkte förbi på en kvart. Och så där är det ibland i livet. Det är små tillfälligheter som gör det. Så att, ja, jag gillar den här väldigt mycket. Jo, den här bilden är extra speciell just när man är i Borås, tycker jag. För att när jag gick på Biskops Arnö för många år sedan så... Det var väl då jag upptäckte Lars Thunbjörk så. Jag hade sett ett par bilder tidigare, men jag kunde inte riktigt hans grejer så. Men då var det många som pratade hela tiden om Tunis. Du måste kolla upp Tunis, han är så himla bra. Och så jag satt ofta i biblioteket och tittade på de där böckerna. Och vi satt liksom och skrattade ofta om att det var så bizarrt allting. Jag tror vi också kunde känna igen oss i alla bilder. Och i den där vevan så kände jag att jag ska åka till Sandviken och ta en Thunbjörksbild. Det var som att hela målet var att efterlikna honom. Så jag åkte dit, jag tog morgontåg, kom dit, gick in på Folkets hus i Sandviken och bara letade Thunbjörksbilder. Och då kom den här bilden till. Det här är den äldsta bilden på utställningen. Och jag tycker mycket om den, för att det är så tydligt var min inspiration kommer ifrån där.
Den säger så mycket om Sverige och den känns nästan som många av Thunbergs bilder var. Det var nästan... Ibland får man intryck att vissa bilder är arrangerade och vissa var arrangerade. Men vissa bilder var... Ibland kändes de nästan för perfekta. Och så kan jag ibland känna med den här bilden också. Att den, man kan nästan tro att den är arrangerad för de sitter så perfekt en efter en. Och den här bilden har också fått som ett nytt liv nu under covid. För att det här beteendet har vi mer idag. Att vi kanske håller lite avstånd till varann. Men det här är en ren och skär hyllning till Lars Thunbjörk. Så att den där betyder mycket för mig. Den här bilden är också en väldigt gammal bild. Jag kom på nu att jag såg att det var min äldsta bild. Men det här är nog min äldsta bild, kom jag på. Nej, men hur som helst. Den här bilden är tagen när jag pluggade nere i Småland. Och vi var iväg och kollat på en innebandymatch. Och det var så härligt, för jag är uppväxt i den här miljön. När jag var liten så var jag väldigt duktig på bordtennis. Så jag åkte runt varje helg och spelade pingis i alla hallar. Och den här hallen skulle kunna vara precis var som helst i Sverige. Så här såg det ju alltid ut för mig varje helg. Och det är det där jag gillar med fotografi. När man ser en bild som kan se väldigt platt nästan ut. Man tänker så här, ja, men vad har den där bilden? Det där är ju ingenting. Men så börjar man tänka, ja, men det finns något i den här bilden som man själv känner så mycket för. Ja, men när man hade gympa, när man hade träningsläger, när man var på tävlingar. Det finns så mycket i den här miljön som jag gillar. Den där beiga, vardagliga känslan. Och jag kommer inte ihåg vart den här bilden är exakt tagen. Och jag vet inte, det är kanske en efterhandskonstruktion. Men jag har tänkt nästan att ibland är det bra att inte berätta för mycket om bilder. För att om någon kommer hit och säger att den där är väl tagen i Trollhättan. Så ska jag kunna säga det att ja, det är den. Och kommer någon från Kiruna och säger att men det där är väl ändå Kiruna. Absolut. För det finns något i den där bilden som jag tror många kan känna igen sig. Så att jag har hört en person dock som sa synd att inte bortalaget vann med 1-0 så, men det var det. Ibland får man inte allt.